Yes, U17-spelare. Vi står här med forwarden Mahad Ahmed. Vinst 10-2 mot Kallinge Sportklubb. Hur tycker du matchen var, Mahad? Ja, vi spelar bra. Kommer upp i tempo direkt. Sen gör vi 4 mål på 10 minuter. Sen går vi ner i tempo. Sen blir det lite sämre då. Men allt som allt så var det bra. Och för egen del, ett mål idag. Det är okej. Men med tanke på att det spelas typ en halvlek så... ett helt okej resultat ändå. Om vi backar bandet lite, för egen del. 4 mål senast mot Rödby AF. Ja. När vi vann med 6-1 då. Mm. Hur känner du att du har utvecklats den här säsongen? Eller vad ligger bakom din målskörd? Ja, det är väl... få hjälp där i anfallet med Claesson på topp så... ja, jag får inte så mycket själv att göra så här. Jag får alltid hjälp med anfallet så. Och du var inne på det. Wille Claesson, din partner på topp. Jajamän. Gjorde 3 mål idag. Ja. Ryktena går att du har lärt han teknik och finta. Stämmer det, Mahad? Ja, han läser det som dasig. Och då kommer ju följdfrågan på det. Är Mahads fotbollsskola något man kan anmäla sig till sommaren kanske? Självklart, självklart. Då säger vi tack så mycket, Mahad. Tack så mycket.